De har suttit på toppen. Detta står klart. Familjen som styr i den djupaste stat. Nu sköljer det in som en våg mot strand. Nu har blickarna riktats mot vårt lilla land. Klockan är slagen och timman är sen. Dags att vi reser oss på stadiga ben. The Free People's Movement ger oss information, medan det du ser på tv bara är en illusion. Som grodan i vattnet i den kokande grytan har vi levt i en värld, men vi sett bara ytan. Men timmen är slagen för all korruption. Nu plockas de av miljon för miljon. För klockan är slagen och timman är sen. Dags att vi reser oss på stadiga ben. The Free People's Movement ger oss information, medan det du ser på tv bara är en illusion. Klockan är slagen och timman är sen. Dags att vi reser oss på stadiga ben. The Free People's Movement ger oss information, medan det du ser på tv bara är en illusion. Vi har levt i en hägring trots att allting är gott. Men hur pengarna skapas har vi inte förstått. Allt går fortare nu för vad som går. Allt fler vaknar upp och börjar förstå att klockan är slagen och timman är sen. Dags att vi reser oss på stadiga ben. The Free People's Movement ger oss information, medan det du ser på tv bara är en illusion. Klockan är slagen och timman är sen. Dags att vi reser oss på stadiga ben. The Free People's Movement ger oss information, medan det du ser på tv bara är en illusion.